Ja, Joel, vad säger du om kvartsfinalserien så här långt från ditt perspektiv där längst bak i målet? Den har varit ganska som förväntat egentligen, intensiva och hårda drabbningar, så tycker alla tre matcher egentligen har varit väldigt jämna och men vi har lyckats vinna två av tre nu, så det gäller att vi ska se till att fortsätta med det också. Det känns som en ganska händelserik matchserie där man egentligen har fått se på alla möjliga sekvenser där lagen har bytt chanser med varandra, haft olika perioder i matcherna, och det känns som att du får skott från alla möjliga håll och kanter. Hur är det som målvakt? Ja, men det, jag vet ju om sen tidigare att de har väldigt skickliga forwards och många kombinationer, så som målvakt så måste man ju vara med på allt egentligen, och ja, men de försöker lasta mycket på mål, både trafik och skott, så för mig så gäller det att vara med hela tiden egentligen. Känner du att någon av de här tre matcherna sticker ut på något sätt? Ja, den första, i och med att den var så lång. Jag har inte spelat så lång match någon gång, men samtidigt var det riktigt roligt att spela. Och det tycker jag generellt, den här matchbilden som har varit nu är väldigt roliga matcher. Från tv-soffan så ser det ut som att du har maximal fokus. Känner du själv att det är så? Ja, absolut. Det krävs ju att man har stort fokus, och absolut, det känner jag. Går det att beskriva den känslan när man är i, vad man nu säger, bubblan eller zonen? Ja, men det är väl att man är, ja, det låter så tråkigt att säga, men att man är mitt i nuet och man verkligen har sinnesnärvaron för att ta sig an den situationen som kommer. Men kan man säga att när du vaknar på morgonen så känner du redan där att idag blir en bra dag? Nej, det är svårt att säga. Det Sen antar jag att du har ganska mycket beröm och är så över utespelarna för att ni har hållit så pass tätt. Absolut, det är ju en kombination av samarbete i försvarsspel och en kombination där med offerviljan också. Och det känns som att alla vill verkligen hjälpa till där ute, och vi gör det tillsammans. Så det kommer vara ett krig där ute fortsättningsvis också, men vi ska se till att ta det. Slutligen, hur går tankarna för kvällens match? Avgörandet kommer ju närmare ju längre matchserien går. Ja, så är det, men så länge man fokuserar på det som kommer härnäst och det som händer, då har man mycket att vinna, och jag känner att vi är redo, och vi vet om att det kommer bli hårda drabbningar hela vägen in.